Det jag tänkte börja säga det var hej och jävligt välkomna. För det tyckte jag var ganska passande. Varför har vi det här lilla eventet då? Och det är för att vi tror att en av de viktigaste sakerna man kan göra för klimatet är att inspirera andra. Och göra förändringar själv, sänka sina utsläpp och inspirera andra. Det hoppas vi att vi ska göra med er och inför julen. Men då så, Gustav, take it away. Yes, tack. Jag heter Gustav och jag driver Jävligt Gott som är Sveriges största veganska matblogg. Och vi har de här kurserna för att visa att det är fullt möjligt att äta fantastiskt, jag skulle rent ut sagt jävligt god julmat trots att man inte äter kött eller ägg eller mejerier alls för den delen. För det kommer vara helt veganskt den här kvällen. Är det någonting som vi svenskar har som vi brukar intala oss själva att vi inte har så är det mattraditioner. Det är såklart att vi också har en matkultur. Och vad symboliserar inte den matkulturen som till exempel då julbordet? Om man ska få människor att faktiskt äta bättre så räcker det inte med att berätta hur bra det är för hälsan, hur bra det är för djuren och hur bra det är för naturen och hur hemskt det är det som händer just nu. För det vet folk. Alltså det är inte det som är problemet. Problemet är att folk inte tror att det är möjligt. Jag brukar säga att det räcker inte att det är bra för djuren, hälsan och miljön. Det måste vara jävligt gott. Annars är folk inte med på båten. Alla våra traditioner, alla våra vanor, alla våra minnen, alla våra erfarenheter leder oss in. Hela samhället är anpassat för köttätande. Det är inte ditt fel. Det bara är så. Det är så otroligt lätt att göra fel idag. Och lösningen på det är då inte att berätta ännu mer för folk hur fel de gör. Slaktvideos kommer inte hjälpa till här. Det är för att folk är väldigt vältränade på att ignorera dem. Det har ni gjort hela ert liv. Liksom. När det är för jobbigt att tänka på vad som liksom är fel och för jobbigt att i sin tur sedan agera på det som är rätt, då kommer din hjärna försöka hitta på ursäkter för att slippa tänka på det här som du gör fel hela tiden. Tänk om det är så att du inte måste välja mellan att äta kakan och ha den kvar. Tänk om vi kan göra julbordet hållbart. Tänk om vi kan låta dig behålla traditionerna, identiteten, smakerna och vanorna. Men vi kan bara göra dem bättre. Vad är det för fel på det? Egentligen inget fel. Men det utgår ifrån kritiken och liksom, som man ofta får på det. Det är ju att säga, men varför ska det se ut som kött? Men för att 60% av Sveriges befolkning är inte beredda att ens äta vego en dag i veckan. För att de tror inte att det är gott och lätt och tillgängligt. Och antagligen inte haft några bra vegoupplevelser i sitt liv. Och därför tror inte att det går. Och det är det som är det fina här. Här har vi faktiskt veganska julköttbullar så vi kan börja göra det här idag. Och det är precis det vi ska göra på den här kursen. Så att ni ska få ett helt fantastiskt stort och gott växtbaserat julbord. Vi ska göra typ 30 rätter. Allting från köttbullar och prinskorv och grillerad rotselleri istället för skinka. Vi ska göra sill, tre sorters sill. Vi ska göra sallader och snittar och allt möjligt. Jättegott. Jag är så enormt imponerad av den här kvällen. Jag är, brukar kalla mig själv för köttoman och har aldrig varit speciellt duktig på att laga vegetarisk mat. Men den här kvällen har gett mig sån inspiration, sån matglädje. Det har varit fantastiskt gott. Jag har blivit så imponerad av de här rätterna. Jag tycker det är helt otroligt vad man kan göra med vegansk mat. Så nu ska jag gå för min flexitarianska diet till att köra ännu mer. Grönt. Fantastiskt.